Hej. Hej. Erika heter jag. Ja, vet du vad? Det var precis min fråga. Yes. Vad heter du? Erika? Bitanni. Jaha. Mm. Gammal? Jag är 16 år gammal. Vad ska du sjunga för oss? Jag ska sjunga Chandelier. Chandelier. En av mina absoluta favoritlåtar. Älskar den. Det är också en av de svåraste låtarna att välja för en audition. Känner du dig superbekväm med den och att du liksom kommer sätta den? Ja, det kan jag säga. Mm. Okay. Party girls ska... don't get hurt, okay? Ja, precis. Ja. Uff. Alexander Kronlund. Ja, ska jag börja? Yes. Party girls don't get hurt, can't feel anything. When will I learn? I push it down, I push it down. See, I'm the one for a good time. Call, phones blowing up, ringing my doorbell. I feel the love, feel the love. Oh, 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, throw them back till I lose count. I'm gonna swim from the chandelier, from the chandelier. I'm gonna live like tomorrow doesn't exist, like it doesn't exist. I'm gonna fly like a bird through the night, feel my tears as they dry. I'm gonna swing from the chandelier, from the chandelier, and I'm home. Vet du en sak, det är precis det här, exakt, det är det här man bara älskar att höra och se. Och du kommer kunna leverera något kopiöst på slutaudition, för dit har du blivit vald utav alla oss fyra, eller hur? 1, 2, 3, 4. Vi röstar. Ja! Kom hit, kom hit, kolla. Oh my god, ja. Tack så mycket. Otroligt bra. Med, det är min ära. Tack så mycket, oh my god. Gud vad cool. OMG. Bra sjunget. Tack så mycket. Men du Erika, vi ses i Stockholm. Ja. Hur känns det då? Jag vet inte, jag har varit i Stockholm? Ja, bara för att tävla. SM och dans. Aha, bara sånt. Dans. Ja, dans. Men jag har inte kollat, så jag vet inte hur det är. Men... Verkligen. Ja. Ja. Hälsa mamma. Ja, jag ska göra det. Hälsa att jag har grekisk släkt. Vi hörs sen. Hej.